Yo, what up? Och du, nu vet ni vad som händer nu. Det alla har väntat på. Detta. Och det här är årets första River Treasures. Och vi är tillbaka på det första stället vi började. Och alltså, jag är så varm i den här lilla säldräkten just nu. Och det är så varmt. Men vattnet är kallt, alltså ni ser ju hur mycket det blåser. Ja, mycket det blåser, va? Men i alla fall, det är varmt i luften men kallt i vattnet. Och jag vill be er om en stor grej nu. För att på vägen hit med mig och Evelina så gick ena stötdämparen sönder på min bil. Och jag känner jag behöver lite stöd nu. För jag försöker göra ett bra innehåll till er, sprida glädje. Så lämna en fet tumme upp, visa att ni finns här för mig. Och att ni gillar videon då, alltså. Så det är ju skitgött. Innan vi sätter igång med den här sjuka videon som inte ens jag vet om blir sjuk. Det är så här att Jesper utmanade mig i en challenge i januari att jag skulle ta årets första dopp. Här har du Jesper. Här är det första doppet i år. Hoppas du är nöjd. Jag gjorde det i alla fall. Nog snackat. Nu tar vi på oss masken, snorklen, handskarna. Och så ser vi hur kallt vattnet faktiskt är. Nu kör vi. Så där, det var det dyket för i år. För den här gången menar jag. Och det blåser lite, men alltså jag var inte i vattnet alls länge. Det är sjukt kallt. Så jag ber om ursäkt för det, men det här är bara en så här försmak på vad det kommer bli. Och ni såg ju vad vi hade fått. Det var lite roliga grejer. Fick en tröja fick vi. Winner since 1948. Den som saknar den Puma extra tröjan, den ligger här. Det är bara att komma hämta den. Sen hittar vi lite drag. Lite ännu mer drag. Den här är ju cool. Så jag vet inte. Vilket tycker ni var bäst? Jag tycker den. Fast den här är ju tuff. En liten öda. Den här var nog det bästa vi hittade. Och sen massa vanliga som vi alltid hittar. Jag vet inte varför alla använder de här. Och sen ja, spinners som vanligt. Som sagt, det här var bara ett försmak för vattnet här har liksom inte hunnit bli varmt än.
Jag fick bokstavligt talat använda allting jag hade med mig. Handskar, mössa, våtdräkt och jag frös fortfarande. Evelina sitter liksom här och bara softar. Jag står upp. Är du spydig? Ja. Är det är lite kallt om för mig. Det är kallt för mig va? Ooh, that booty! Vänta. Sexigt! Herregud. Och de i bilen sitter där bara, vad i helvete gör hon? Men i alla fall, tack som fan för att ni har kollat. Då ska vi försöka nå 50 likes på den här videon. Det hade varit asnice verkligen. Och så ser vi fram emot kommande dykvideos. Så vill ni se fler, för att planen är att det här ska bli typ en dykserie. När så fort det blir lite varmare. Och så testar vi lite andra ställen. Andra häftiga ställen. Och så får det bli som det blir helt enkelt. Ja, alltså det kommer bli helt jävla underbart där tror jag. Och sen när det blir varmare, gissa vem som kommer joina mig i vattnet då? Jag! Du kommer joina? Ja. Saknar du det? Inte jättemycket, jag dök bara en gång. Ja. Eller dök. Jag flöt på ytan. Ja, men vet ni hur kul vi hade? Flashback! Vad är det? Vad är det? Så där kul hade vi. Ja. Det är så jävla sött. Ja, men i alla fall, ni får det skitbra tills nästa video och jag håller på att blåsa iväg här nu. Så ja, ni får det bäst. Och så ses vi i nästa video. Ja. Peace out!